Tja, välkommen tillbaka till Freds äventyr. Idag hänger vi här och det är minuter innan det är dags för en ny operation. För er som inte vet så finns det, det finns vissa tillfällen under Freds äventyr där vi varit så här, behövt ha någonting. Till exempel vi skulle köpa vacka när vi skulle fixa saker. Och då behövde vi så här, vi var nära liksom, men vi behövde operation liksom. Så här, operation. Vi hade operation kattgodis, sen operation fiskbulle. Och nu är det dags för operation taco pie. Det var det bästa jag kom på. Jaha, snälla hoppa lite. Det vi ska göra idag är att vi ska köra 30 000. Vi behöver 30 000. Vi har 275 000 ni kan se upp i högra hörnet. Och det vi ska göra, vi ska fixa upp 305 000 så vi har det. Och eftersom vi, när vi fixar det, så är det dags för Fredan att flytta in i stadion. Vi ska köpa en lägenhet som ligger här nere. Den här, Weaselplatt, 304 000. Vi ska, okej, men 305 000. Den 10-bils garage ligger där, stora skyskrapan här. Fin utegård, nice ingång, heist room, bra utsikt över stan. Ligger liksom i stan, men ändå en bit bort. Och nice ingång framförallt. Och där ska Fredan bo och leva livet med alla superbilar. Och vi ska flytta bort från Sandy Shores och ta av oss sunkläderna och bli normala människor igen, inte springa ut med så här tofflor och strumpor längre. Det funkar inte. Så då är operation taco pie. Så vi behöver 30 000. Och jag har kollat tanken. Vi har en sån här bil kvar. Den ger oss 18 000. Då kommer vi en bra bit. Vi rånar några butiker, kanske något uppdrag, och så ska vi kolla vad delobjektet. Så jag hoppas vi har något nice. Participate in a vehicle. Oh, den är nice. Då kan vi köra så här tank deathmatch eller någonting. De är kul. Go to the movies. Det känns operation taco pie alltså. Jag tror operation taco pie innebär att man behöver gå och se nya Deadpool alltså. Så det ska jag göra. Och complete the gang attack. Okej, den är nice. Då har vi en plan. Första steget, operation taco pie dock. Jag toppar in i passive mode så jag inte blir sprängd när vi kommer ut. Och så ska vi ta den här bilen, sälja den och tjäna feta stålars. Så kommer vi extra närmare vårt mål. Och jag är så taggad. Alltså det ska bli så kul att, vi kan kolla kanske någon slags. Det ska bli så kul att bo inne i stan igen alltså. Det var ett tag sedan, vi bodde ute i Sandy Shores ett tag. Vilket det har varit askul, men det är så här, man saknar ändå stan lite. Och bara kunna åka ut, man har liksom allting där. Så det ska bli nice att flytta tillbaka. Och sen så har vi liksom så här Sandy Shores som så här sommarställe med alla galna offroadbilar och sånt. Så det ska bli nice. Och sen, det heter Weasel Plaza heter där vi ska bo. Vilket är ett asnice område också. Alltså det är bra, det har allt man vill ha, ligger nära stan också liksom. Men ändå att det är lite så här, det är lite lugnt. Och man har ju sen nära typ såhär till Del Perro och allt sånt. Så det blir bra. Okej, okay. Vi kan inte göra den. Vi ska ropa in vår Centorno sen. Jag tror vi kommer behöva en snabb bil för Pending is available. Ja, nej, operation taco pie innehör ingen Pending. Men själva grejen med operationerna är att de ska ju vara så off the grid som möjligt. Man ska inte veta om det liksom. Heter det operation så här Black Fox liksom. Folk kommer ju fatta att det är någonting på tok. Men operation taco pie, det är ingen som kommer gå och söka efter operation taco pie liksom. Den är så off the radar att det inte finns alltså. Så att det är det vi ska göra. Vi ska bara tjäna 30 000. Helt off the radar. Inte göra någon arg, inte göra någon ledsen. Bara få pengarna. Centorno är destroyed. Gråta lite över att Centorno är förstörd. Och sen flytta in i stan. Det är planen. Operation taco pie. När vi får Centorno så ska vi råna butiken också. Jag ringer mekaniker. Jag ser... Sweewolf? Sweewolf? Jag kunde inte hjälpa Sweewolf att slå honom. Men den här snubben boxade honom. Där han fick honom. Och vem är här borta? Det är någon som skjuter på Sweewolf. Vi är fortfarande kvar i passive mode 10 sekunder till. Jag kanske kan springa över dem. Sådär, nice. Jag kan inte hjälpa till mycket i passive mode alltså. Folk som håller på att döda Sweewolf allting. More spiritual, då de måste ringa. Jag bara ringer mekaniken bara tjena tjena. Vi gör en snubbe på väg in här. Han är passiv och så lugnt. Det var ju Leo eller något som sprängde vår Centorno innan. Så att det var lite halvkul. Men det är lugnt. Vi ringer mekaniken. Han fixar Centorno. Tutorna här då. Alltså det är ju härligt. Jag vet inte vem på Rockstar som tyckte det var en bra idé att lägga in en clowntuta i spelet. Men Exide. Kan han... Kommer han sluta för att... Okej, okay, nice. Nu slutar han. Alltså gud vad det var jobbigt. Jag lovar. Det är så här mitt liv i GTA. Bara lyssna på alla sina galna tutor. Har vi fått på Centorno? Centorno står där borta. Då går in i den här butiken och så springer jag till Centorno. Drar därifrån. Som att de såhär glitch in the matrix. Hallå mannen, hur är läget? Allt bra? Tja, jag råkade döda dem. Det är ingen aning, det är ingen fara. Vi fixar pengarna själva, det är lugnt. Vi har 3 stjärnor dock. Jag gillar vad man ser där snubben stå där liksom. Okej, nice, har vi fått allting? 290, det finns bara en kassa, okej, okay, då kan vi inte ta en andra. Då springer vi. Åh, poliser är här, det är ingen fara. Det är bara att springa, Sweewolf ligger och sprattar parken. Jag vet inte vad som händer. Här, det var vissa tornen här. Sweewolf körde av oss, det är ingen fara. Det är sånt som händer när man är under operation taco pie. Kolla Batmobilen, vad står där och väntar på oss. Okej, okay, då tar vi, kör på bakgatan. Han kan hoppa in här. Okej, okay, vi hoppar in. Och så drar vi bakåt här.
Jag vet inte ens vad det går att köra här med HC. Åh, det går fett bra att köra här. Grymt, okej, okay, då drar vi. Otton, eller Albin dog. Otton Nilsson skrev show, Albin skrev jag dog. Stackar. Han, alltså operation Taco Pie, det är farligt. Alltså det är många som dött under operationerna. Operation Kategoris, tusentals personer som dog. Kommer aldrig glömma dem. Sen operation Fritzbulle, kommer jag inte ihåg, men det är säkert någon som dog alltså. Och sen nu har operation Taco Pie fått sitt första offer alltså. Albin, 301 va. Han var för ung alltså, han var för ung. Men han är död. Vi kommer komma ihåg dem. Okej, okay, vi har, operation Taco Pie alltså. Operation Taco Pie, vi har en bounty, det är ett jetplan sitter ni va? Ja. Vågar vi jaga ett jetplan med vår Centauro? Det är klart vi gör. Vi kollar, det där är definitivt ett jetplan, eller en fuskare. Något utav de två. Mellan någonting ettan va? Ja, han sitter i jetplan, ser på en skubbe så har han en såhär jetplans hjälp. Så typ 98% chans att han sitter i flygplan. Då kanske vi, ja han är ju borta, då kanske vi skippar honom. Då ska vi gå in och leta upp en gangattack. Så åker in i stan, kolla för att vi kan se en gangattack någonstans. Och sen ska vi gå på bio också. Vi har typ 3000 polis efter oss också nu, men Vad var det där? Taco Pie tog sitt andra offer, det var lite på grund av mig. Ni såg den här polisbilen va? Nej, det var inte bara jag som såg det eller? Ni såg polisbilen va? Som vanligt, alltså ni såg, vad hände där? Bilen bara svängde inte här, men ni såg den här polisbilen? Vad gjorde den? Det var slukar. Det var en jäkla såhär galen ormgrej. Och jag råkar ju köra in i polisen. Och när jag kör in i polisen så råkar Swio köra på mig. Och när Swio körde på mig så låg jag på marken för han hade motorcykel. Och när han låg på marken så var det snubben som körde av honom. Så att på något sätt så var det ändå vi som dödade Swio. Vilket känns hemskt. Så att hur som operation Taco Pie, andra offret har dött för operation Taco Pie alltså. Nej, det känns tungt. Okej, vi har en till butik här framme. Vi ska råna den. Här har vi den. In. Mahovi Cacker, okej, men det känns inte jättekul. Kör man den. Det är operation Taco Pie på gång, vi behöver pengar. De vet the drill. Okej, fixa pengar. Nice. Kan vi plocka på, nej, 70 spänn från bakkassan också. Kan vi komma ut? Det är läskigt alltså, om man tittar bort i en sekund så kan inte ladda. Ja, den är laddad. Så de dröjer fram sina pickadoller och kör liksom. Vi har en person utanför. En lila. Jag hoppas det är lugnt. Senast vi litade på någon lila prick så var det Leo som kom och sprängde oss alla. Så man skriver lite prick alltså. Okej. In i bilen. Excite, kan vi komma in? Den står så här konstigt. Kör. Jag gillar att Excite fortfarande lever. Swewolf dog. Tredje offret alltså. Dagens tredje offer i operation Taco Pie. Alltså det är tunga tider. Det är inte lätt. Okej. Vi. Det där var en del av operation Taco Pie. Jag lovar. När jag satt vid skissbordet här och ropade. Och ritade liksom. Skissade upp hur operation Taco Pie ska se ut. Då var en del av planen att just köra rätt in i taco-trädet. Så det blir såhär taco-trädet, palm-trädet. Jag lovar allting på min hjärna såhär taco. Alltså taco-träd, taco-pie, taco-centoro, taco-fredag. Det är bra grejer. Okej, okay, nice. Jag ska käka tacos ikväll. Det är därför jag är så taggad på livet alltså. Det är därför. Vi ska på taco-bar. Alltså jag är taggad. Jag är så taggad. Taco-bar och sen Eurovision alltså. Ni borde se det på söndag. Så att hoppas vi, jag vet inte vem som kommer vinna ikväll. Det ska bli kul att se, det ska bli riktigt kul att se. Jag vet inte vilka som ens är med. Jag vet att Frans, han vet jag. Jag vet att den här snubben är död. Operation Taco Pie fick precis sitt fjärde offer. Stackaren dog, jag vet inte varför jag dödade honom. Men han är död. Jag fick poliser av ingenting. Och sen tog de min hoj. Ska vi vara snälla mot Swio för hämtans hoj eller? Vi gör det. Swio får alltså snälla mot oss, vi är snälla mot honom. Kan fixa din hoj åt dig. Vi gör det, vi hämtar hojen åt Swewolf. Ja, det här är inte en del av operation Taco Pie. Skissen i alla fall, det var inte en del av planen. Men vi hämtar Swewolf som tycker, här står det. Vi kan vara snälla mot honom. Och sen så kan vi låta Exide ta vår Centauro. Så här. Okej, okay, då har Centauro, vi jobbar in och tar Swewolf som motorcykel, lämnar den till honom. Och sen så fortsätter vi med operation Taco Pie. Det gäller liksom va. Alltså Swewolf är alltså snäll mot oss, så vi kan vara snälla tillbaks. Han har en motorcykel, nu ska vi ta ut den. Kan vi komma ut i frågan? Nej. Eller inte. Kan vi komma ut här? Okej, okay, nice. Jag bara säger operation Taco Pie, snälla. Okej, okay, inventor. Vi ska leta upp highlight. Jaha. Eller inte. Rip it. Alltså, jag försökte ha stabbat Swewolf, men sen så kom hacker där. Det var någon som skrev att han hackade, jag vet inte om det. Men han dödas i alla fall. Och han flyger riktigt snabbt. Okej, okay, operation Taco Pie. Vi har vår Centauro som kommer här.
Alltså det är nice, vem är det som har? Det är Geja. Vilken hjälte. Alltså Geja. Alltså vad snällt honom. Okej, okay, åh nej, nu kommer Geja. Vi skyddar honom. Vi skjuter precis åt honom. Sådär. Vem är det som sitter i The X-Side? Alltså jag känner att jag vill gärna att Geja ska hoppa in liksom, så att han, för att han skjutsade bilen. Men jag kan inte kicka den andra stubben. Okej, okay, så där. Det finns bilar åt. Vi ska bara döda polisen som skjuter på Geja. Sådär, nice. Okej, okay. Då kör vi, då kör vi, då fortsätter operation Takapai. Vad är nästa steg? Go to the movies och participate in a vehicle deathmatch och complete a gang attack. Jag vet inte vart vi hittade en gang attack vid den här tiden, men det löser sig. Vi ropar på Laster och letar upp närmsta biograf som ligger... Ligger den? Jag tror den... Jag tror det är den här. Den rakt upp. Vi kör så här. Vi gör så att vi... vi tar nästa vänster här så kommer vi lättare. Så här. Det här blir bra, biografen. Okej, okay. Vi ska upp hit då alltså. Och så bara rakt upp till Vinewood, alltså till Hollywood Boulevard. Det blir bra. Let's go, vi har nästa snubben. Vet du, Mahanovic eller någonting. Det var han som dödade oss och... Jag försökte vara snäll mot Sweewolf, såhär fixas motorcykel. Och han bara, varför körde... Bilen var inne på vår sida av vägen. Spelet hatar oss alltså. Spelet hatar oss. Jag har sett poliser skjuta civila som bara råkat, alltså poliser här spelet, de muckar inte alltså. De är taggade på livet. Okej, okay, vi parkerar som tornar här. Bästa parkering någonsin, eller hur? Sweef så bara småcykel, nice, han lever. Och han mår bra. Kan vi gå på bio? Det kan vi inte för att det är på natten. Man kan bara gå på bio under dagen. RIP! Alltså jag orkar allt. Vad seg, bioen var upp en dag, under dagen. Då gör vi så här då. Jobs, play job. Rockstar created. Deathmatches, vehicle deathmatch, och letar efter någon med så här fordon, shellshocked. Two crazy rivers, Butcher Beach. Rhino tanks battling out at the battlefront. Perfekt, vi kör den. Tanks på stranden är en del av operation Takapai. Vi hostar den, vi invitar några och så kör vi, det blir bra. Okej, vi har ett par personer redo för operation Takapai steg 2. Då langar vi upp dem, då kör vi. Vi ska köra en tank deathmatch, vehicle deathmatch och tanks i fordon. Spränga folk i fordon, gilt som daily objective, ah det är nice. Spränga folk i tanks, då kör vi den. Och sen så får vi kolla in biografen. Jag vet inte vad klockan i GTA kommer vara då, men jag hoppas att det inte är för sent, så vi kan göra det. Det var nice, that is the plan. Okej, okay. Launching session, jag hoppas vi på det här alltså. I believe. Satsa 100 spänn. Jag tror inte jag behöver köpa super heavy arm, det kommer inte hjälpa för vi sitter i en tank liksom. Så det är så jättemycket. Ja, det är alla för var 21, det är inte lag alltså, okej, okay. Där är på Vusburgi va? Ja, där är det på stranden. Vår tank står ingrävd i marken, ser ut som. Alltså, det ser helt galet ut. Okej, okay. Ja, där är läskigt alltså. Det är tankkrig. Det är tankkrig. Åh, vart är de? Åh, kom ihåg, baken är det man ska skjuta på. Då dör de snabbast. Nej, de snodde min kill. Någon snodde min kill. Någon snodde min kill igen. Alltså, jag skjuter två personer och man blir snodd alltså. Åh, jag fick första killen. Nice, vi fick en kill. Okej. Okay. Vad var det där? Vad hände? Åh, vad hände där? Så det var flagg. Lite svårt att missa kanske. Ja, Sweo kommer få oss. Vi hade blivit tagna för många skott. Okej, okay. En kill har fått. Det är tråkigt, vi hade kunnat få tre kills i laget annars. Kan jag få nästa nummer framme? Åh, jag tippar honom. Åh, jag tippar honom. Nej. Ta dem. Åh, vi fick han. Kan vi köra över dem här? Ja, det kan vi. Kan vi ta Otto också? Otto kommer ni få. Jag tror vi kommer få Otto. Otto är nu var. Otto är var. Nice. Den där snubben där borta vågar dock inte mycket med. Han kommer få oss. Jag tror vi träffades ett par gånger. Åh, vi fick en! Ja, ja! Jag fick en också! Vi har fem kills! Vi har fem kills! Nu kör vi först till 10. Det är tight alltså. Vi kan få den. Vi åker ner på stranden. Jag tror det är stranden man vill vara på alltså. Åh, jag fick en kill! Nice! Jag såg inte ens. Här. Vem är här? Ja, ja! Ta ja, ett skott tills han död. Nej, Sweo tog ja, ja. Det är någon här framme. X-side. X-side, ett skott till. Nice, vi fick X-side. Vi har någon som skjuter på oss här framme. Ja, det är Sweo. Sweo kommer få oss alltså. Sweo kommer. Nej, ett skott till, vi hade fått honom. Ett skott ifrån alltså. Nej, vad säkert. Vi har 7 kills. 7-5 står det. Och vi måste till stranden. Vi spånar på andra sidan stan. Nej, till stranden. Ja, vad jobbigt. Vart spånade vi? Hallå. Jag vill tillbaka till action. Ingen action är det. Jag vet i stranden. Kan jag få den här snubben? Innan han dödade oss. Innan han får någon skott på oss. Okej, okay, vi fick Sweo. Han fick många skott på oss dock. Så att det var lite... Kan jag få den här snubben? Nej. Nej.
Har vi någon bakom oss? Vi ligger illa till ett skott tills vi dör alltså. Ja, det var jätteotur att vi spawnade uppe på andra sidan stan. Har vi spawnat ner på stranden, då hade vi varit vunnit nu. Alltså, seriöst, det kanske inte, men snälla spawna. Ja, vi spawnade på stranden. Nice. Okej, vi har fiender där. Jag ser inte riktigt. De är en bra bit fram. Alltså, det är tight. Det är inte stor... Alltså, jag tror det finns stor chans att vi kommer torska. Men vi gör vårt bästa för att vinna. Och den här snubben missar skott. Ett skott till han död. Nej, fick jag kill. Vem är framme? Vad blir mycket med Exide? Nej, vi Exide kommer få oss. Exide fick oss. Okej, okay, en till kill vinner. Kom igen, skynda. Snabba på. Vi vill vinna där med Fred. Det var nice. Operation Taco Pie behöver en vinst i deathmatch tank alltså. Kom igen. Bilen där framme. Här, den här tanken. Vi tar tanken. Då. Då, tanken så vinner vi. Nej, den snodde killen. Bilen, tanken där framme, snodde killen. Vi vann, det är bra. Taco Fredda vann alltså. Taco Fredda vann Operation Taco Pie. Objective Complete, Finish Deathmatch och Deathmatch. Jag pratar som, vad heter snubben som läspar? Deathmatch. Mike Tyson. Alltså det var grymt kul. Taco Fredda vann Taco Deathmatch med Taco Tanksen. Det är bra grejer alltså. Bet wins 460 spänn också. Grymt. Och så fick vi vår Daily Objective. Då ska vi köra Gang Attack och gå på bio. Det är planen. Och sen efter det är vi redo alltså. Fall vi klarar det, då är Operation Taco Pie succé alltså. Jag hoppas verkligen att Operation Taco Pie ska bli en succé. Det har gått bra hittills alltså. Det har gått bra hittills i Operation Taco Pie. Så att det känns bra. Okej, okay, det är planen. Okej, okay, objective complete. Participate in a vehicle deathmatch fick vi där då. Nice. Och vi börjar närma oss målet hörni. Vi börjar närma oss målet med Operation Taco Pie. Kan vi gå på bio nu? Vi måste hitta en gang attack också. Jag vet inte, vad är klockan nu? 8 på morgonen, jag tror bion öppnar typ i 10 eller någonting. Så jag tror inte vi kan gå på bio riktigt än. Jag vet inte, det finns ju, alltså grejen med gang attacks är att de finns jättemånga. Men när man väl vill ha dem, det är de inte finns. Jag vet inte, för grejerna, de spanar ju. Det är ju tiderna som över att få en gang attack eller inte. Det ska ju finnas en gang attack här nere. Flera tid, typ såhär, jag tror den är på kvällen också. Så då kan vi inte köra den nu. Så vi får köra den sen. Det finns ju en gang attack, vi har ett jätteplan att lyfta, snälla. Jag orkar inte bli döda av någon såhär random bröd snubbe jätteplan liksom. Vem pallar? Vi väntar på att han kör förbi. Ja, jag räddade mig precis själv här alltså. Ska man köra GTA, hörni, då gäller det att man är smart. Och det är inte alltid bara så här überfart som gäller liksom. Nu bara sitter jag och hypar upp mig själv på att jag bromsade medan han... Ja, okej. Okay. Det funkar ju till mitt svensk. Men jag sitter bara kaxar faktiskt avslaget för att vi klarade oss under jetplanet. Och sen så bara, nej, kom inte tillbaka. Men jag känner lite stolt på att jag bromsade där så att han kunde köra förbi. No. Jag bara förlängde min död liksom. Det här. Alltid trevligt med jetplanspersoner i GTA som spränger oskyldiga personer. Okej, okay. Vi ropar in centralen igen. Och sen så kollar vi, jag tror bion öppnar vid 10 eller är vi 9 öppnar? Det är någonting åt det hållet alltså. Jag gillar väl GTA, det är liksom är så här realistiskt på det sättet där de försöker. Men det är jobbigt när man måste stå utanför biografen för att vänta liksom på att den ska spara. Skitsäkert. Och sen tar den här. Vad sägs ute pessimo på den här alltså? Slipper vi jättegriffen som bara på grund flyga. Okej, okay, bion ligger framme. Jag vet inte vart. Alltså vart kan det finnas gang attacks? Det finns ju de på alla flygfält finns typ en gang attack. Vi skulle kunna åka upp till Sandy Shores där och kolla efter den. Jag tror den spawnar typ i klockan 3 eller va? Eller är det 3 eller tar den slut vid 3? Någonting åt det hållet. Okej, okay, det är green, det är dags för bio. Är bion öppen? Jag hoppas det. Klockan är nu 9 precis. Är bion öppen? Jag tror man... Okej, 10-10 är det. 10-10 är det alltså. Det är jobbigt. Då får vi vänta en timma. Ifall vi inte kollar vart det finns gang attacks. Jag tror inte det finns på dagen alltså. Jag tror det finns en gang attack precis här. Nere i Grove Street typ. Här i Grove Street. Den ligger typ precis här uppe i gang attacken här. Men jag tror inte. Jag vet inte ifall den är nu på dagen eller när den är. Vi får se. Jag tror den är typ så här på eftermiddagen låter. Men jag väntar då. I en timme, vilket inte är en timme, tack gode gudars. GTA-tid en timme. Och sen så kör vi vår operation Taco Pie steg nummer 4 någonting. Det blir bra. Jag tror bion är öppen nu. Vad är klockan? 9.58, 9.50, vilken timing alltså. Okej, okay, då är det dags. Då ska vi gå på bio. Vad kostar det? 20 spänn. Grymt. Det är reklam i början. Det känns härligt. Okej, okay, vet ni vad? Vi ska inte kolla på bio. Det är bara en del av Operation Taco Pie. Objective complete. Go to the movies. Nice. Då fick vi den. Man behövde inte se färdigt på filmen. Den enda Operation Taco Pie ville man skulle göra bara att gå på bio. Och det har gjort. Okej.
Okej, det är fast mode. Nu ska vi gå lite upp med gang attack. Gör vi det alltså. Och tar den. Grymt bra. Gillade slutet. Tråkig vad kan vara. Vi ska kolla. Gå där bara spawnar man gärna. De blir typ fett nice. Rätt sällsynt också. Vi får akta oss för Bant. Jag vet inte, eller vet du, snubben med... med hjärtplan efter utens vad han hette. Han bakte inte alla folk i alla fall. Vi får hålla lite ögon uppe från honom. Nu har han sin torna så vi kan bara fly från honom. Får hoppas. Annars kan man alltid gå ner till Batman-tunneln. Alltså gömma oss där. Det funkar. Kan inte hjälpa någon att komma åt den. För som inte vet vart Batman-tunneln ligger. Så jag körde i tusentals gånger avsnittet. Men det är bara rakt ner här. Så finns ett hål i väggen precis där framme. Och bara kör ner där. Så är ni i Batman-tunneln. Det är nice. Vi får dra dit någon dag. Nu när vi bor i stan kan vi göra det. Nu när vi bor i stan så här fyra i förväg liksom. Vi bor inte i stan än. Men snart. Förhoppningsvis alltså. Det vore så kul. Det vore så kul alltså. Okej. Vi ska kolla. Jag ska kolla den här gangattacken fram. Ifall den är här alltså. Jag är lite osäker. Klockan 10. Jag tror de är typ 10-5 som gangattacks på morgonen där. Eller på dagen alltså. Det ska vara framme då. Då kommer vi se en röd cirkel på kartan. Snälla se att vi ser en röd cirkel på kartan. Kom igen gangattack. Oh, det är en gangattack här. Ja, det är dags, det är dags. Okej. Okay. Fram med bra vapnena. Freddan är redo för att skjuta. Har vi en body arm eller? Det här kan bli svårt alltså. Det har vi. Åh, oh, perfekt. Okej. Okay. Nu kör vi. Nu kör vi. Det är en gangattack. Vi ska leta några snubbar och skjuta dem. Ser ni några eller? Ser vi några? Ser inga en alltså. Så det är inga fiender, det ska spana fiender där som kommer gå mycket med oss. Men vart de är ju frågan. Vi behöver bara få dem att spana, vi behöver få en att spana sen så. Här, här, oh, här står de. Okej, okay, nice, de är ändad. Freddan bara dog. Jäklar, såg ni eller? Det gjorde inte jag, vi var bara döda. Jag tror det var någon med minigun eller något. Jag har ingen aning, vi dog alltså. Vi dog, operation taco pie. Det var svårt alltså. Den här delen av operation taco pie var svår. 7 fiender kvar. Vi är många som bara skjuter och ner på alla. Vilket känns bra. Jag tror det var de med minigun som fick oss. Okej, okay. 3 pers kvar. Kom igen, för operation. En kille kvar. Åh, oh, vi fick den. Gang attack pest. Fick alla våra daily objectives nu. Total kills 1. jag gick inte, jag blev dödad. Jag kunde inte göra mycket. Det var bra att vi hade vårt crew med oss. Alltså, vi hade aldrig klart av den här gang attacken annars. 3000. Kolla, vi fick den. Complete gang attack. 25000. Och gissa vad? Gissa vad? Vi har råd att köpa på lägenhet nu. Operation Taco Pie, en grym succé. Hör ni explosionen? Det är härligt alltså. Det är dags att flytta in i stan. Alltså det ska bli så kul. Operation Taco Pie också, det var bra grejer. Det var bra grejer. Det var bra grejer. Gud, kolla de är så här. Kolla vad coolt. 3 stycken så här Astibobs. Vi har Astibob motorcykel. Nej, vad häftigt. Och sen har vi Astibob bilarna, 2 cyklar borta. Vilka är det som har X3PO och Wux? Alltså de älskar Astibob bilarna. Jag älskar dem. Så den här spoilern som är den här snubben här till vänster, det är den jag på Astibob bilen nu. Det var den här till höger, den här till vänster nu som jag hade förut. Det är bra grejer alltså. Det är bra grejer. Operation Taco Pie, en succé. Nu är vi feta stålar så nu kan vi flytta in i stan. Det ska bli avsnitt, det ska göra nästa avsnitt. Flytta in till stan, ta med oss alla bilar, byta kläder, köra stadslivet alltså. Det är planen. Nu kör, tills jag tar med Green Press och sitter i nästa avsnitt av Freds äventyr.